Hej på er! Det är mitt i natten och jag har fortfarande inte lyckats somna. Klockan är alltså 10:01 så här natten mot tisdag. Och vad gör jag då? Jag sätter mig vid datorn och gör en vlogg. Det är liksom trevligt. Vad har hänt idag då? Ja, det börjar ganska stressigt. Vid 10 vart jag väckt av en boendestödjare som kom hit och skulle hjälpa mig att fixa lite grejer. Och det gick ju ganska bra faktiskt. De 2 timmarna han var kvar. Sen vid 12 då drog vi in till Sandviken. Sen har jag suttit i platinlokalen några timmar och fixat lite olika saker. Fixa iväg lite papper till studiefrämjandet som vi hyr lokalen av. Fixa iväg dem upp till Micke på studiefrämjandet. Och där träffade jag Kalle som jag satt och diskuterade med Micke och Kalle en liten stund om framtiden för platinlokalen. Antingen ska de vara kvar där den är nu eller ska vi flytta till en större lokal. Det får vi se hur det blir med den saken. Svaret kommer nog om någon vecka. Efter studiefrämjandet, ja då blev det ett jäkla stressande. Jag skulle med bussen hem. Sen skulle jag ner till Konsum i Storvik och posta ett brev. Gå till apoteket och hämta ut mediciner. Alla mediciner fanns inte. Så nu är jag utan medicin i några dagar. Sen in på Konsum och köpa massa saker. Sen hem igen för att äta och bara åka vidare till Lämstanäs. Det är en sån bilbingo på Lämstanäs flygfält. Där har ni varit med och tittat hur det ser ut några gånger tidigare. Så jag tog inte med mig några kameror och grejer och filmade idag. Jag tyckte att det fick vänta till kanske nästa måndag kanske. Men nästa måndag, då är det ju inte någon bilbingo i Lämstanäs. Så då vet ni det, ni som hade tänkt åka dit. Att nästa måndag, då är det ingen bilbingo i Lämstanäs. På samma sätt som att det inte är någon bilbingo på torsdag i Gästrike-Hammarby. Gästrike-Hammarby ställer in dagen före midsommarafton för de har mycket annat jobb inför midsommarfirandet. Och Lämstanäs, de kör ju på lördag på midsommardagen istället. Och därför ställde jag min måndag veckan efter. Jag kommer inte att sitta och vara utropare på lördag. För på lördag ska jag till Sveg och spela inför en massa roliga människor. Det var någon midsommarfest på torget i Svegsyran tror jag att de kallar det för. Kom dit, 100 spänn inträde om du befinner dig uppe i Svegstrakten. Nu tror jag faktiskt att jag ska gå och lägga mig. Tack för mig, vi hörs.